Första associationen på ordet är någonting som är utestängande. Att vi är för mer än någon annan. Men sen går det att tänka ett varv till, och det är faktiskt en slags kulturell identitet. Ett sökande av vem man är som grupp. En historisk vetskap om varifrån man kommer, om sina rötter. Som är tvärtom välkomnande och öppnande, tycker jag. Därför man kan säga till en annan kultur att hej, här är vi, så här gör vi. Hur gör ni? Och där tror jag att likheterna är större än skillnaderna.